our folk. Then the ambassador are in forlinged arm of dictatory Eritrea. De samlar pengar från eritreaner bosatta i Sverige för att städa diktaturen i Eritrea. De som jobbar på ambassaden vet väl vad som pågår i Eritrea. Därför de jobbar inte för diktaturen av övertygelse, men de gör det för att använda tillfället att berika sig själva på bekostnad av det eritreanska folket. Nu har folket börjat inse och Eritrea har börjat motstånd för att få stopp på diktatorns styre. Vi ber om världen att stå på det eritreanska folkets sida och säga stopp för den diktatoriska styret i Eritrea. Igår höll eritreaner en demonstration i London inne i den eritreanska ambassaden och krävde diktaturens avgång. Alla eritreaners önskan är detsamma. Vi kräver konstnärliga och demokratiska styre nu. Vi kräver att politiska fångar friges nu. Vi kräver att alla samvetsfångar, inklusive Dawit Isaak, friges nu. Demokrati nu! Demokrati nu! Demokrati nu! Demokrati nu! Demokrati nu! Rättvisa nu! Rättvisa nu! Vi kräver rättvisa! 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 Demokrati nu! Demokrati nu! Demokrati nu! Demokrati nu! دمتنا أنا توما أوجت هجر لو تيجوا بروزلوه دمتنا نسمع لنا أجهو ما جنا إيه سياسي تالي أنت منزلنا بحال يلين عشان نصور كوي صورة نقدر توديو هذا ما قاعد يصور صورة فورتو دمتنا سما يعني قاتو فورتو حبيبنا دم فتحي سماي يعني قاتو تزم الله سجل ياها كلنا ياكل ملسهم ياكل ياكل ملكي ما قاعدين نصورهم كويس ياكل ملكي هو الفتحي ويلهم أتوم ويتقطع تقدم ياكل ياكل هنا رهواز رهبلو تعال يا حبيب هنا فتحي زنك سلو أيوه. حجي ساعتو بقى انبين ملكي اول فتحي انبين ملكي اول فتحي ارحل يا جزر